Hejsan, Tobbe här, 15 januari och vi tar en titt på S&P 500 som ju inledde uppåt igår och tog ut den här nivån som jag ansåg vara det absolut kortaste sentimentsnivån vid 18.30 och stängde relativt nära dagshögsta, vilket vi får se som positivt. Men här uppe har vi ju gott om motstånd vid 18.35 och 18.40. Vi kan titta i dagsgrafen direkt. Men vi ser att den här mittlinjen på den här boxen togs ut igår och det ser som positivt. Såg att det var någon som skrev att det var en bullish harami. Det är det inte alls. Det här är ingen bullish harami. Får läsa på lite till. Den som inte vet vad det här är för information. Hur som helst så är det ju positivt att kursen återigen befinner sig ovanför 20 dagars glidande medelvärde. Vi har G-krafterna sorterade i rätt ordning och att vara någonting annat än köpare i den här marknaden ser jag inte som aktuellt. Däremot så tycker jag, som jag sa innan, så ska vi ju köpa rekyler ner mot den här nivån absolut och hela vägen ner mot 50 dagars glidande medelvärde också. Däremot så utbrott tycker jag vi ska vara lite försiktiga med, även om ett utbrott upp över den här nivån förmodligen triggar en uppgång både mot 1860 och kanske till och med 1900, så har vi en negativ divergens och vi har förhållandevis dålig timing att köpa för tillfället på utbrott. Så köp rekyler men jaga inte priset när vi har en negativ divergens. Det är ingen bra strategi.